Kvakva förbi också. En och Kvakva snett inåt bakåt och här kommer skottet i mål. Erik Persson. Från ingenstans. Karlsson nu. Ner mot kortlinjen, in mot Persson. Ska han spela? Han spelar. Här kan det avgöras! Enoch Kvakva sätter dit fyra. Får ni bollen mot Karlsson så går de kull. Kvakva sen. Kvakva vänder upp och skjuter. Sturellegård räddar. Bollen går rätt ut. Götesson hinner nästan fram, men Sturellegård får ord. Se vad den här frisparken ger för Falkenberg. Fondan utav Johansson. Kvakva försökte från det avståndet. Mer folk nu tycker den andra halvleken i straffområdet. Kvakva växelspelar bra, skjuter ett skott som går en bra bit utanför. Sjöstedt som nyper ner den bollen bra. Lägger den till Enoch Kvakva som kan utmana och prova med skott. Ja, det är ett riktigt bra skott faktiskt av Enoch Kvakva.